så ibland brukar vi få hjälpa dem att torka lite bajs när de har varit på toaletten. Men det där vänjer du dig vid snart. Det blir nog inga problem. Vad duktig du är, Inga-Lill. Ja, härligt gott. Men du, nej. Det där, alltså du måste ta lagom stora skedar. Så här. Så där, Inga-Lill. Oj då. Ja, ja, sånt händer ibland. Är du mätt nu, Inga-Lill? Är du färdig nu? Ska vi vara färdiga nu? Ja. Bra. Alltså är alla här typ så här? Ja, alla på avdelningen har någon slags funktionsnedsättning. Det är väl Gunnar som tar du dem där, som är den piggaste utav dem allihop, men han brukar mest vilja vara för sig själv. Förresten, du kanske kan hjälpa honom med hans mat sen, så får du träffa honom. Kom nu, ska jag visa dig hur diskmaskinen funkar. Hon är en sån där bratt, va? Ja, stackars flicka. Andra dörren till höger. Och du? Han äter inte så mycket, men försök att få i honom en tugga i alla fall. Ja. Yes. Och glöm inte tabletterna. Nej. Hej Birgitta, hur mår du idag? Känner du igen dig? Gunnar. Hej. Jag har lite mat till dig. Tror du att jag är en pudel? Det är för fan hundkäk. Det här, nej, det här. Nej, inte där. Det är ny här, va? Namn. Arja. Hur blir man på det här jävla stället? Konstigt att du är så jävla glad och trevlig, då. Vad fan ska jag med det där till då? Ja, men vad tror du? Plantera i blomkrukan. Ser ut att behöva lite näring. Den här jävla blomkrukan har inte levt på 100 år. Vad glor du på? Din fru eller? Ja, vad är det med det då? Och här sitter du inlåst om dagen och tycker synd om dig själv. Jaha, du då? Tycker du det är så jävla roligt du? Springa och torka gamla kärringar i arslet hela dagarna. Ja, det har jag inga problem med. Så länge jag slipper torka ditt. Ingen rör mitt arsle. Bra! Men du, de där kärringarna. De ska du passa dig jävligt noga med. Jag fattar inte varför du gör det. Att du pallar. Cash is king. Det är bara att bli pappa med en tidig julgrav. Det brukar jag göra. Funkar jättebra. Vadå, hans kuk eller? Bara för att du får det. Chef, jag fattar inte. Vad menar du? Nej, men alltså, sånt där funkar inte hos morsan. Ska vi gå in på Burberry eller? Ja. Ni har säkert hört det här uttrycket. Acting is reacting. Och svårare än så är det faktiskt inte. Jag kommer att forma dig och skala bort lager för lager och ta bort allt det ytliga som du tror är relevant för rollen ända tills bara karaktären. Ska du köpa en tv? Jag ska faktiskt få en ny julklapp. Men alltså, vem fan bryr sig? Kom igen nu, det är kallt. Så anmäl dig nu till min masterclass i skådespeleri och bli en riktig skådespelare. Nej, det kan jag inte ha. Vad ska du ha på dig på Jontes fest? Kan inte du ha den röda? Den passar så fint på dig. Men alltså, grejen är, jag vet inte om jag kommer kunna gå. Jag ska i alla fall ha den guldiga. Den som glittrar så fint. Men det är klart att du ska gå. Fan, Mike ska ju komma. Ni satt ju ihop som siamesiska tvillingar sist. Jag har två kusiner som är också tvillingar. Fast inte siames, tror jag. Okej, okay, den röda är rys. Det kommer bli så jävla grön kväll. Fan vad kul! Mm. Fest, vadå fest? Det kommer inte på frågan. Men mamma, det ska spela från dig. Det är ju ändå julnatten, det är så att vi gör något speciellt då. Du jobbar den helgen.
Kerstin jobbar inte. Det är din helg du jobbar. Så det är så. Ja, hej. Jag heter Arja. Jag hade velat anmäla mig till... Vet du vad du är? Som du är nästan... Nästa vecka. Overklig. Jag har försökt tycka om dig som du... Du är nästan overklig. Det menar jag också. För att, alltså, jag tänker att det är... Mm. Yes, precis. Så 10 onsdag nästa vecka. Okej. Okay. Mm, tack. Jag menar mindre ängslig och... Vet du vad som är det stora, fantastiska felet med dig? Kan inte älska. Tack. Vi hör av oss. Hon försöker skärma honom innan hon sätter sig redo och väntar på att han ska acceptera henne. Det kan ta tid och... Arja, jag går ut med Gunnar en stund. Klarar du dig själv eller? Yes. Ja, vad bra. Då sa Gunnar, då ska vi se. Okej. Hallå? Hej, Christer Henriksson. Välkomna till min masterclass i skolan. Jag är ledsen, flickan. Hon såg lite bekymrad ut, tycker jag. Ja, nej, jag begriper mig inte på dessa ungdomar nu för tiden. De ska jämt omkring och se så deprimerad ut för minsta lilla. Tack så mycket. Som stark. Jag tror att man kan lära sig fortare än så. Annars skulle ju alla tv-poliser vara lika gamla som... Nej, men du, tror du att det är det här hon har övat till? Han är stilig, kan. Wallander, så heter han. Nej, men dumstrut, jag menar, vill hon bli skådespelare? Ja, så kan det väl vara. Och jag kommer ihåg när jag var ung. Nej, låt inte mig avbryta. Ja, du skulle precis berätta något, Gertrud. Hej, trevligt att träffas. Detsamma, flicka lilla. Alltså, har ni hållit på så här hela tiden? Ja, det är så svårt att få äldreboende nu för tiden. Ja, det blir lite mera spänning i tillvaron på det här viset. För att inte tala om alla förmåner. Ja, nu förstår jag vad Gunnar menade. Ja, Gunnar, stackaren. Han har inte lätt, han är inte... Inte sen hans fru gick och... Ja, visst. Ja, ja. Ja. Hon var ju så vacker. Som du, Arjan. Och sonen. Han stod inte ut med gubbskrutten, så han tog sitt pick och pack och drog till Amerika. Han fick ju inte ens träffa barnbarn, han. Men du, flicka, skulle inte du kunna ta och köpa ut konjak till oss? Ja, det är ju snart jul. Kolla vad jag hittade! Vadå, gubbsprit? Asgott ju! Kan vi inte öppna en låda vin istället? Ja. Har du hört något från Aris eller? Alltså, jag tycker fan hon har blivit så jävla tråkig och... Ja, men typ en glädjedödande bitch på sistone. Eller hur? Nej! Vadå då? Jag bröt min nagel. Ska jag hjälpa dig eller? Ja. Oh. Va? Hon jobbar ikväll. Vad synd. Nu vill inte ens gå ut längre. Men sluta, fuck henne. Här. Nu ska vi gå ut och så ska vi ha så jävla kul. Okej? Okej. Skål. Ha, det fick du. Men jag leder. Asch, leder och leder. Leder rätt ner i graven kanske. Flickan är däremot, hon har hela livet framför sig. Ja, men jag lär ju förlora på det här.
För all del, hon ska ju åka till Hollywood och bli den nya Ingrid Bergman. Vart har ni fått det ifrån? Ah, jag fick en till. Åh, jädra kärring. Vad sa du, hjärtat? Det är bara en löjlig dröm. Men du har ju den där teaterangelägenheten. Katten. Mästerkatten. Ska det bli teater av den? Mästerklassen? Nej, jag kommer inte in där. Tvi för dem! Tvi! Ja. Och någon Inga Bergman i Hollywood har inte råd med. Men Inga-Lill, du kan ju spela trollet i Mästerkatten. Åh, det skulle vara om du tar vid när trollet förvandlas till en råtta. Jag ska ut på promenad nu. Yes, kommer. Och bra att sitta med armarna i kors. Jag vann. Ja, jag går på damernas. Jaha. Sabina! Vad fan håller du på med? Jag kunde inte hålla mig. Toan är precis innanför dörren. Kommer du, eller? Var ska vi? Festen, såklart. Le. Ett glas vin. Det är fan helt otroligt. Jag kom på en sak. Vi ska ju träffa Aris. Men hon kommer ju inte, fattar du väl? Hon skulle ju jobba. Jag kom på en sak. Kom. Men vart ska du? Hallå? Aris? Inga-Lill, jag tror vi har fått besök. Nej, men titta. Här är ju konjak. Tänk dig att bakom alla de här fönstren så är alla familjer samlade. Ska du bli poet nu också, va? Och här står vi. Två grinchar. Jag vet inte. Jag kan ändå sakna dig ibland. Gör inte du det? Vad händer egentligen? Mellan dig och din son? Jag börjar frysa. Jag vill gå hem. Det var bara det, eller hur? Det är inte så konstigt att de inte vill veta av det längre. Beter dig som ett jävla själviskt as. Du gör något åt saken, sluta göm dig. Det har jag rätt till. Jag har levt ett helt liv. Och du gömmer dig också. Jag vet. Det är bara...
Alltså, det är ingen idé längre. Eller alltså, jag vet inte. Du vet i alla fall att du inte vill bli som jag. Okej. Ska vi säga så här? Jag lovar att jag ska satsa. Om du lovar att du tar kontakt med din son. För hans skull. Inte för din. Deal? Ska vi gå tillbaka eller? Jag skickar fakturan. Senare. Du, titta vad jag hittar. Det ser fin. Ja. Är inte de här tomtarna liknar dig lite? Det hade passat fint runt en julklapp till barnbarnen. Mm. En ny blomma hade inte varit helt fel. Köp en kaktus för fan. Ska du inte ringa honom? Ja. Men jag kan ju följa med dig, ja, om du vill träffa så... Jag kan ju haka på. Jag bad dig köpa cigaretter, har du gjort det? Ja, det är bra. Tabletterna först. Surgubbe. Ibland så påminner du mig så mycket om... Din envishet kommer du att komma långt, hur långt som helst. Du vet att vi hade en deal. Ja. Och jag kommer hålla mig till min del om du håller dig till din. Mm. Ta hit det jävla vattnet. Just det. Arja, din mor vill växla några ord med dig omgående. Jag kan fixa det här. Hej Gunnar. Ja, men hej. Hej, hur mår du idag? Ja. Varsågod.
Och jag ska inte ha några jävla vatten. Okej. Okay. Skitkörning. Ariana, vad är det här? 52 000 kronor. 20 cd. Förklara. Men det där var... Nej. Jag vill inte höra. Jag är besviken. Mamma, det där var inte jag. Du tar inte ansvar. Jag är illa tvungen att ge dig sparken. Vad ska du göra med ditt liv? Jag beklagar. När? I natt. I sömnen. Bad oss att vi skulle ge dig det här. Se så, öppna det. Vad står det? Nej, vi hade en deal, jag och han. För vadå? Nej, det var inget. Ställer du tillbaka den där, är du snäll? Kära Arja, tag emot denna gåva till din utbildning. Följ din dröm, din vän. Gunnar Johansson. Förlåt, jag ber om ursäkt. Så jävla klantig.
finns ingen hemhjälp för avklädningen. Ah, jag ska göra allting själv på det här hemmet. Förbannade jag tänker på det. Hörde Svea, kom hit och hjälp mig. Hon har väl dött, kärring jävel.